Okej, det är uppe i Ostankino Tower i Moskva. Och fasen, det här är lite speciell. Det är alltså ett tv-torn och nu är jag uppe på 340 meter. Tittar ut över Moskva och det är ju sannoliken en intressant utsikt. Jämför man med andra länder, USA, Kina, Dubai och så vidare. Ja, men det är ju annan arkitektur här också. Jag läste på planet hit att Ryssland hade mest höghus i världen om man räknar till såna här typ 10-våningshus. Jag menar inte, de räknas ut som skyskrapor då, men det var något, det var någon enorm befolkningsökning någon gång, nu kommer jag inte ihåg exakt årtal, men vilket gjorde att man bara smällde upp typ miljonprogram, och det ser man faktiskt när man tittar ut här. Det är den stilen på byggnaderna, liksom prefab, pam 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 pam, upp 10 våningar typ. Så det är ju en otroligt stor stad, Moskva, alltså det kanske man inte känner till, men det är ju störst i, om man räknar in dem i Europa. Fasen, 12 miljoner i de centrala delarna, kollar man längre ut så är det 20 miljoner. Så vi tar ett varv här nu, det var lite fräck sån här interaktiva animationer och sånt där nere, faktiskt jävligt bra gjorda på hur bygget hade gjort, typ BIM-modeller som man kunde göra timelapse på, så det var på någon cred för, men annars får se vi. Nej, men det är ju mycket, som sagt, mycket, ja, vad är det, 10-våningshus sprider ut sig så långt ögat når, enorm stad. Kommer man hit, ja, men då börjar man se ner mot centrala delarna av Moskva. Vi har det nya, ska vi se, köter de här. Det nya finansdistriktet som har växt fram de senaste 10 åren ungefär. Där den högsta är på 384 meter. Så det är ju, ja, jämför man med toppen i världen, ja, men det är ju en bra bit därifrån. Men räknar man in det i Europa, ja, men då är det de högsta byggnaderna som finns där. Jag var där och kollade lite, jag har inte varit uppe i någon än. Jag känner lite efter Hongkong, Guangzhou-tjänsten så är de rätt små så att säga. Men jag körde det här tv-tornet istället, det är lite mer unikt. Färdigställt 67 tror jag. Högsta strukturen i Europa, nu kommer jag ihåg exakt hur högt det var upp till toppen. Men 400-500 meter, lite drygt, något sånt där. Det var en rigorös säkerhetskontroll, alltså precis, eller likvärdigt med en flygplats, och det är ju förståeligt. Det här är ju för fasen en oerhört viktig struktur i Moskva. Jag menar, den sänder ut tv-signaler och så vidare till stora delar av Moskva. Lite speciellt, känns som man går in i en riktig sån här sovjetstruktur. Tittar man ut, ja, men det är rätt molnigt nu, men man ser ju de här sju, Stalins sju systrar som sticker upp. Det är alltså skyskrapor som han beordrade att bygga, så de är ungefär lokaliserade på samma avstånd från Kreml i mitten då. Det fick ju även en bra utsikt från i den här Christ the Savior-katedralen. Känns det högt? Ja. Fan, förra veckan var jag uppe i tjänsten på 540 meter. Det är alltså 200 meter till. Så jag är härdad sådär. Lite souvenirshop. Så här är byggnaden igen, ja. Och så har de tryckt in ett glasgolv. Det är ju uppskattat faktiskt. Det är alltid uppskattat. Jag får dock säga att det känns som en säkrare design alltså. Det gör det, för de har liksom lagt två lager. Jag menar, jag ser här att jag sitter på den översta, men om den jäveln skulle i värsta fall gå sönder, ja, men då finns det en till under. Och det gör ju att man känner sig lite mer säker. Jag menar, tittar man på de andra jag varit uppe i, Chicago och Shenzhen, ja, men där har man liksom i alla fall illusionen av att det finns ett fönster eller en ruta bara. Men här ser man ju liksom strukturen. Den värsta var nog fan i Chicago alltså. När det var en glaslåda som hängde ut. Men den här, den känns stabil. Rätt fräckt mönster där nere faktiskt.
Nej, jag får inte den här draget benen nu i alla fall. Den som sagt två lager, väldigt tydligt illustrerat. Ja. Då har jag nog tagit ett varv här liksom. Jag tror jag är nöjd med den guidningen som sagt. Otroligt mycket byggnader men även mycket gröna områden. Jag var där nere på VDNKH heter det väl. Massa olika monument. Jag skulle vilja likställa det med alla monument och så vidare i Washington DC. Det är, som jag sa i DC, det känns inte som att det är jättehistoriskt. Byggnaderna känns väldigt fräscha. Många av dem var liksom, man gjorde underhållsarbete på dem nu också. Så det är, ja men visst, man tappar lite den här historiska känslan. Det är inte riktigt den här pampiga Sovjet, utan det, är, det känns modern. Sådär. Ja.